Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och Kingdom Come Deliverance, som är från ett tjeckisk utvecklarstudio. Ett spel som är ett medeltida RPG. Ett RPG utan drakar och demoner och magier och där, utan det ska vara realism. Så att man ska uppleva från en helt vanlig människa på medeltiden typ. Och vart är vi då? Jo, vi är i en del av Tjeckien som idag heter, eller hette Böhmen, eller Bohemia på engelska. Och Bohemia är ju då även till exempel de som gör Arma. Bohemia Interactive heter de. Det här spelet är baserat då på riktig terräng och så vidare och historiska events. Men man kan... De här ser väldigt udda ut. Jag tror jag inte får gå här. Kan det vara så? De ser väldigt moderna ut. Vi gör så här. Vi har faktiskt en Polle. Polle? Nej! Är du på fel sida? Ja, vi får gå vidare. Det är en alfa. Det är en tech-alfa kallas det. Det vill säga, de vill visa upp sin teknik. Visa upp spelet helt enkelt. Jag får lite FPS-dropp. Jag kör på absolut högsta inställningarna. Och det är inte jätteoptimerat. Det är CryEngine. Hej du, Bosse. Hej, kan jag tala med dig? Han bara, det kan du glömma. Nu kommer hästen från där då. Tack så mycket. X. Och hopp. Då har jag fokuserat väldigt mycket på svärdsfighting då, medeltida vapen. Nu ska jag nysa alldeles strax. Man spelar en helt vanlig människa som sagt. Och där borta brinner det, där ska vi ta och kika in. Tanken är att, vad heter det, alla de här människorna också, de ska vara precis som du. Så du är egentligen som en NPC skulle man kunna säga, fast du har kontroll över den. Men de här människorna ska leva sitt eget liv och de jobbar på dagarna och sover på nätterna och festar på kvällarna eller ja, vad de nu gör på kvällarna. Kan vi speeda upp den här pollen lite? Och det här är alltså Alpha 0.5, så att, det här är väl ett sånt spel jag kommer återkomma till. Speciellt när det kommer ut. Jag tror det blir riktigt häftigt. Det är ett sådär Kickstarter-spel så att säga. Så att... det är ju då, de har bett om pengar från ett community kan man då säga. Och det går väldigt bra för dem. Så, och ja, jag tror på det här spelet. Jag tycker det verkar jätteintressant. Där är bara massa buskar. Jag vill ju försöka komma över på andra sidan här. Som sagt, lite FPS-drops, men det är en alfa så man får hoppas att det blir mer optimerat. Och i och med att det är RPG då så har man ju en karaktär. Här är jag. Jag har kläder på mig. Det är ju tur det. Kan vi ta av dem? Ska vi se. Weapons har jag torch. Den kan vi sätta i handen kanske. Hur? Ljus. E. Tack. Armor. Så, nu har vi... Nu har vi underkläderna bara. Men det ska vi inte ha. Vi ska ha riktiga kläder på oss. Så. Tjoff. Horse. Okej, okay, då kan jag equipa saker på horsen också. Saddle. Och levla upp hästen också. Trevligt. Och så har man stats här nere. Vi tar escape. Så kolla in den här branden. Jag har suttit den 40 minuter och bara gått runt här och kikat på saker. Så att, och började gå mot den där branden, men kom aldrig riktigt fram för jag var tvungen att göra lite andra saker. Vi ska se här. Här håller de på och jobbar för fullt. Hej, hej! Kom vi igenom buskarna här? Det gör vi. Och jag tycker det är lite, vad heter det? Inte refreshing. Uppfriskande. Hörru du. Att någon vågar... vad är det där? Det är tomtar? Nej. Är bikupor. Våga göra så här överrealistiskt spel. Och det är ju så här, du är inte ett flygande huvud utan du ser din kropp till exempel. Vi ska se vad som har hänt här. Se om vi kan få ta på lite vapen och slåss. För det ska också vara så att du ska kunna göra vad du vill i princip. Men det som händer rent i historien är densamma.
Jag talade lite med utvecklarna för några dagar sedan om det och de berättade lite om spelet. Där kommer det någon som rider, va? Och det är så att om jag bara står här, alltså jag kan stå på den här platsen hela spelet och spelet klarar sig självt. Men då upplever jag inte någonting. Dismount. Här har det hänt något. Hej, Joe. What happened here? What happened here? You wouldn't believe. Humans. What? Just so. We've been hanging around here for weeks with nothing happening. And all at once, we're fighting tooth and claw with them. Hur säger du? Q-mans är då någon typ av legosoldater. Och det borde vara... de här nissarna med ansiktsmasker. Och som ni ser så har de... bränt en häst, bland annat. I hope it's not a neighbor. God... God almighty, another murder. What have we done to deserve the wrath of God? Jag skulle vilja ha ett svärd alltså, det är, eller en pilbåge. Jag älskar pilbågar. Och just det. Miroslav, for sure they'll send someone. Don't. Hey. Har min quest här kanske. What happened here? What happened here? Who are you? My name's Henry. I'm from Silver Skullets. My god. Skullets didn't fare well. Just det, en stad där typ blivit nerbrunnen också. Miroslav. The Cumans attacked here. There were more men wounded, but Miroslav here, I'm afraid. Jag känner igen den här rösten. Undrar om han... han är med i Arma 1, den här rösten. Can I help? Can I help somehow? Maybe you can. We don't have a field surgeon here, and wine isn't killing the pain for him anymore. He needs something for the pain? That's right. Something really strong. Do you know anyone who knows about herbs, healing, and the like? I'll ask around. Do. And please hurry. Yes, tack så mycket. I'll find someone. Hang on. I'll find someone. Jag vill ha ett svärd! Jag vill testa slåss. I andra quest är det liksom så här att du, vi går till skogen och dödar raiders. Eller raiders. Ja, kan man säga raiders då? Kan man säga banditer liksom. Och så säger man bara, ja men det är jag med på. Och sen så... följer man efter NPC:n tills man kommer till skogen. Men här kan NPC:n springa före och göra questen åt dig nästan. Eller så dör NPC:n som ger dig questen. Det vet man inte riktigt. Jag vet inte hur mycket speltid det är i själva alfan faktiskt. Det är ett begränsat område. Det ska vara 16 kvadratkilometer. Så det är ganska stor karta. Här är någon typ av militär campment. Jag vill också ha båge. Merhoid Encampment. Ursäkta uttalet. Där de har lagt in nu i senaste patchen. Det är ett stealing-system som man ska kunna stjäla saker. Se bara om vi kan hitta något att stjäla. Det är ju... det ligger ju skuldar och sånt här. Men jag vet inte om det är riktiga items eller om det är bara... props, så att säga. Men det där vill jag... jag sleep hade jag där. Det är en bok. Den kan vi inte heller ta. Som sagt, det är ju en alfa, så det är ju väldigt mycket... hold... vänta, vad stod det? Hold to lockpick. Okej, okay, då lockpickar vi den. Och det har jag faktiskt övat lite på nu. Så man tar den här kulan, och så ska man hög... är det det? Och ska jag följa efter så att kulan hela tiden är gul. Och så är det väl olika difficulties på det. Open. Testing arrow. Steel. Money. En. Jaha, vi fick lite ammo i alla fall. That's it. Två pilar fick vi. Okej, okay, escape. Det var ingen som upptäckte mig i alla fall. Hopp, nu är jag tjuv. Man kan välja lite olika approaches också. Här borde det vara en båge, tycker jag. Så jag kan testa. Det är det inte. Lite olika approaches. Alltså man kan vara en sån här slug, sneaky bastard. Det finns inga klasser eller så. Du har ju ett svärd.
Kan vi få lära oss combat här kanske? Hej du! I want to shoot. I'd like to try archery. And who's stopping you? I got no tools. I don't have the gear for it. That's tough, Sonny. Is it possible to earn a groschen or two shooting? Maybe. If you've got a few coins, I can try and find someone who's not on patrol who can show you something. Why not? What will I need for it? A bow and arrows and a few groschen. And where can I get all that? Try using your head. Look, once you get the gear, someone will surely show you the ropes. Okej, jag måste agera den först. Då får vi ta och stjäla det då. Här har de på fighter i alla fall. Looking for more? Aj, det där. Aj. Jag sitter och äter det. Jag vill kunna ta upp typ sköldet och sådär. Kan vi göra något här? Nej. Det är en mysig känsla. Alltså, jag hade ju gärna velat visa upp lite action, men... Där ligger du. Är du död? Det vet inte jag. Sen borde de vara lite mer misstänksamma att det smyger runt en nisse här som... Jag hoppas ingen ser mig. Där hade vi den. Och sen... Ska vi följa efter här. Aj, sathål. Men... Men, kom igen nu! Tack. En lockpick, tack så mycket, okej. Det var inte riktigt det jag ville ha kanske. Vi får fortsätta scouta runt här. Hej, hej. Du. Listen, who will teach me how to sword fight? Try the master sword fighter. He's probably standing somewhere around the arena. Jag lovar att han är med i arma 1, den där killen, alltså den som gör den rösten. Jag gissar att voice actingen inte final, men jag känner igen den där rösten så jävla tydligt. Han är typ officer i arma 1 eller något sånt där och ger uppdragen till den man är. Var det här jag var, är frågan. Ja. Här är vi Polle i alla fall. Jaha, hej hej. Hur svårt ska det vara att hitta ett svärd? Tycker det ligger svärd och grejer. Överallt. Kan vi stila på dig? Det hade varit roligt. Nej, det kunde vi inte. Smyg. Kom igen då. Hej. Här var det mycket som... very difficult. Are you going to try? Yes, because I'm awesome. Vadå fail? Är du åt andra hållet då, eller? Hepp. Ja. Sluta då! Sluta! Innan det kommer någon. Kan vi sno hästen? Är det min häst där eller någon annans häst? Det är frågan.
Det var någon annan sist. Det är väldigt fint tycker jag. Vi gör så att vi återkommer så fort vi har hittat lite gear. Så där, efter att ha läst lite på forum så har jag nu hittat vart det finns ett svärd. Går det att döda kycklingar? Nej. Går det att döda han? Det gick. Jag sitter han och juckar. Ja, vi ska hitta en värdig motståndare och slåss mot. Jag har hittat en värdig motståndare att slåss mot. Aj, jädrar. Aj. Jag vet inte riktigt hur jag gör. Där dog jag. det finns ju en tutorial hur man lär sig att slåss, men jag tror det här spelet kommer bli skitbra när det är klart. Fick jag precis innan där, ska vi se. Jag kommer återkomma till det helt enkelt när det har kommit nya updaters. Här ser ni features som har kommit nu. Ska vi se, primary weapon, block parry, Q och F. E-ljus, top pick up, okej. Okay. Jag tror jag får öva lite svärdfighting helt enkelt och återkomma till det. Men jag tror det här spelet kommer bli underbart faktiskt. Så, då är reloadat, ska vi se här om man kan slåss från horseback också. Nej, det verkar man inte kunna. Jag hoppas det implementeras så man kan köra med lansar och grejer. Vi ska försöka hitta någon och slåss med igen. Undrar om det var den där nissen som hade svärd. Det var det. Du har talat illa om min mamma, så att nu så blev det fryslagg. Alfor är alfor, så att säga. Hallå? Ja, men hörru! Who the fuck? Där dog du. Nej. Där dog du. Loot. Bastard sword. Stil. Haha. Take that. Inventory. Armor. Aha, det röda där betyder att jag stulit det. Ah, okej, okay, den där var bättre. Eller vilken, nu ska vi se. Samma shoes, linen shirt. Kan vi sätta på oss då? Brown wood, brown head, gold blue hues. Ja, den ser lite annorlunda ut i alla fall. Det var ju intressant. Där hade vi något också. Så. Exit. Är det någon som vill slåss, äh? Där fick jag verkligen upper hand på honom. Så vi ska försöka hitta någon annan och få en riktig fight. Stoppa ner ditt blodiga svärd och hoppa upp på din hing som vi kan kalla Lurifax. Jag hittade precis en intressant grej om man är oförsiktig. Att rida under låga träd kan vara farligt. Jag tänkte visa. Där är ett lågt träd. Kör, Lurifax! Jag hade missat trädet. Tyckte det bara var en rolig grej. Och hej! Man slår i huvudet i grenen, helt enkelt. Jag tyckte det var roligt. Jag håller på att leta efter en vakt här och se om jag kan få ta på pil och båge också. Ja, nu har vi en kille här som är väldigt nära ett stort encampment. Men vi ska se här om vi kan dra vårt svärd som fortfarande är blodigt och... Ha! Damn! Who the fuck? Hörru, jag vill ha din båge! Jag vill testa den!
Hej, hej. Där kan du stå, ja. Oj. Så är van av Fallout-kontrollerna. Testing bow. Nej, inte slåss! Ah! Hörru! You call that combat? Damn. Det gör jag faktiskt. What's wrong? Aj, aj, jag vet inte, jag blockar! Oh! Oh, lämna gärna en kommentar, vad tror ni om det här spelet? The fuck could have killed him? Jo, du gjorde! I find him. Ja, du gjorde... Ja. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej, hej! Vi får testa bågen någon annan gång.